Hornen nära för Breeze, Quenneville, Breeze, Quenneville, och då leder Oskarshamn efter 1:15. Första SHL-målet i karriären för David Quenneville, som åkte på matchstraff mot Örebro. Tätar nu efter 1:15 och snackar om drömstart för bortalaget. Framspelad av Cam Breeze, som först var bakom mål. Det är ett växelspel. Breeze, Quenneville och Armali släpper första stolpen för ledning Oskarshamn. Han fick matchstraff för en crosschecking högt upp mot Elias Ekström i Örebro. Quenneville i Olofsson. Quenneville. Olofsson, Olofsson tillbaka för Quenneville. Skottet 2-0. Pang säger det. Och Quenneville jublar för ytterligare ett mål i powerplay för detta Oskarshamn, vars supportrar nu skriker högre än vanligt. Man har 2-0 ledning på bortaplan mot Växjö. Och det andra målet från David Quenneville. Och det är en kanon, där sitter lågt. Rör inte en min heller, Jonas. Och där kommer pucken i mål. David Quenneville reducerar med 14:37 kvar av den tredje perioden. Från ingen vinkel alls. Men Jonas Engström uppfattar inte någonting heller, för han har just nickat en puck. Men David Quenneville sätter Oskarshamn på målkontot. Och klart närmare i matchen. Där ser ni Engström som nickar den där pucken. Och den nicken som leder fram till det här. Att David Quenneville med Engström inne framför mål. Nynickad och klar. Nytt skottförsök, men en tight box. Då är man fulltaligt. Quenneville skjuter i mål! Stänker upp pucken i nättaket. Reducerat i Ängelholm. Quenneville, som gör sitt fjärde mål för säsongen. Och lite hopp då för Filander och company. Ett jättefint skott. Tryck upp i krysset bakom Rifall. Finns lite skymning där också av Engström. Kapten Engström som åker in. Där passar. Bom får inte ut pucken. Oskarshamn behåller trycket. Nytt skott. David Quenneville avgör. 5-4 Oskarshamn. Oskarshamn tar sin tredje seger på hemmaplan. Man gör det återigen efter förlängning. Och det är David Quenneville som avgör med en riktig stänkare från blå. Johansson skymd. Ja, det är bra. Oskarshamn i läge för Salmonsson som blir lite neddragen. Ricola. Och så skottet i mål! Quenneville skjuter! Och Oskarshamn har 3-1 nu. Ja, då är han uppe på 2 mål nu då. David Quenneville som är inne på sitt andra år i Oskarshamn. Kommer för att spela ECHL. Och här dukas det upp. Och så är trafik där då framför Högberg precis i skottögonblicket kanske. Spelare som åker. Jonas Engström, skottläge för Quenneville! Där pucken letar sig in och Oskarshamn som har vänt i den andra perioden. Såklart ett mål som Joel Asenanti vill ha tillbaka efter det att David Quenneville trycker dit för allt vad han är värd, sitt tredje mål för säsongen.
Det blir ju en sidledsförflyttning här för Joel Lassinantti, inget snack om det, men med den skicklighet som Joel Lassinantti besitter så är det ju ett mål som han definitivt vill ha tillbaka. Det är frisikt och den letar sig in, skottet från Quenneville mellan armen och kroppen på Luven. Och Podas är i luven på varandra. Quenneville här, in till Karlqvist, tillbaka till Quenneville som skjuter därifrån och han reducerar rätt upp i krysset från David Quenneville som hittar en lucka bakom Linus Söderström och gör det till 2-3 i matchen. Alltså inte mycket vinkel att skjuta på där för David Quenneville. Men han hittar sitt fjärde mål för säsongen och det är ju kolossalt läckert. Här ser ni det, väggspelet med Karlqvist. Och han ser på Söderström att han tror att det ska bli en passning in mot Somela. Han släpper den där första stolpen. Lag. Mikael Burström. Skottläge för Quenneville.